Vi vet nog alla i det här rummet hur det är när man ska planera en kampanj eller sätta igång en kommunikationsinsats. Man kämpar ganska hårt med att samla insikter och data. Vad tycker vår målgrupp? Vad vill de? Hur gör de? Vad beter de sig? Vad händer just nu i deras värld? Hur kan vi göra det här på ett bra sätt för att skapa rätt förutsättningar när vi går in i en kampanj? När vi idag kan mäta och följa upp det mesta. Och samtidigt, det här att vi kan mäta och följa upp det mesta och att vi har så mycket insikter, betyder det att vi gör rätt saker? Betyder det att vi ska gå enbart på den datan som vi har? Eller ska vi lyssna lite på magkänslan? Våra egna instinkter och liksom den erfarenhet som vi faktiskt har med oss någonstans efter många år i yrket. Här för att prata om det är Fredrik Marcus. Välkommen upp på scen. Och där är då jag. Alla kallar mig FM för det var så många Fredrikar, det fanns så många... Så sa de, vi kallar dig FM. Det är ganska kul, för min fru heter AM då. Och min son heter ju Marcus, självklart, eftersom jag heter Marcus efternamn. Det är jättekul. Och CDA, det är 2D, 3D, HD, inte VD eller SD. FM, @kul.se, Twitter.com, FM. De försöker hacka mig varje dag. Det är en annan historia. Så jag har hackat jättemånga gånger. FM också på Instagram. Jag lägger upp en bild varje dag. Det är ganska kul ibland. Och så Fredrik Marcus på Facebook, om ni vill kontakta mig. Jag kommer inte att tala om självkörande bilar, AI tar våra jobb i framtiden, big data, millennials, gamification, influencers, hyperconnectivity, growth hacking, low hanging fruit, convergence, disruptive business, wearables, minimum viable product eller storytelling. Så det tänker jag inte tala om. Det är jättekul när man håller föredrag på så här typ webbdagen eller något, för då så drar man ju undan hela konferensen. Så liksom, då kan ju ingen snacka om det sen. Ja, man får jättegärna snacka tycker jag om det, men jag tycker det är så trist med folk som sitter och läser en artikel i Wired och så håller de på att snacka om självkörande bilar. Jag vill ju höra om det från folk som jobbar med det. Eller alltså, ni förstår vad jag menar. Det är för mycket sådana som jag, snackgubbar helt enkelt. Så det jag snackar om är faktiskt sånt jag jobbar med. Det försöker jag liksom bottna. Och här ska jag börja med en kampanj. Ni får säga om jag ska flytta mig sådär. Så. Men det är för kameramannen ska få jobba lite så också. En kampanj byggd på 100% magkänsla ska ni få se här. Där jag egentligen kanske har gjort rätt när man tittar på det i efterhand. Och jag har inte gjort några undersökningar. Så först ska jag visa en helt magkänslig kampanj. Och vad jag har lärt mig av att göra det. Och sen så kommer jag att berätta om hur man jobbar i vanliga fall. När man inte kanske kan lita på något viralt. Eller som jag har inte betalt några pengar eller så när jag gjorde min kampanj. Men jag var ute och åkte taxi en dag. Och såg det här. Det här är ganska bra, eller hur? Nu ser alla. Ni känner igen det här. Det var innan förra valet precis. Mindre invandring här, mer hjälp till flyktingar där. Och då tänkte jag, det här stämmer ju inte. Det är klart att man ska få hjälp när det har hänt någonting på plats. Men ibland är det läge att dra. Det har vi ju sett på sistone. Det här var faktiskt innan då, alltså flyktingkatastrofen inträffade också, ska vi lägga märke till. Så det här var innan valet. Folk var ganska oroliga i SDs framgångar, hur bra det skulle gå. Så jag tog då och kom på en idé när jag satt i en taxi och såg det här och gjorde den här bilden. Så jag snodde SDs rosa och blå, som jag tycker är ganska så här, det är typiskt att de försöker framställa sig som snälla och så. Så då skrev jag, åkte taxi häromdagen, klagade på Sverigedemokraternas kampanj bak på bussarna, ni vet, den som säger mindre invandring här, mer hjälp till flyktingar där. Jag sa till chauffören att hade min farfar stannat där, då hade inte jag funnits här. Nu snackar vi om Nazi-Tyskland här. Han läste Mein Kampf, min farfar. Han jobbade här som sålde tyger på ett varuhus som heter Grand Bazaar, tror jag heter. Och sen så åkte han tillbaka till Tyskland och då så köpte han Mein Kampf och läste den och tänkte, jag tar nog det där jobberbjudandet som ligger i Stockholm. Så åkte han upp hit 1929, så det var ganska tidigt. Och sen hjälpte han hit en massa släktingar och så. Men då när jag såg det här och så gjorde jag den här, då, jag jobbar ändå som webbperson, jag jobbar på en webbbyrå. Så då tänkte jag så här, vad jobbigt att göra någon sajt med det där, för jag är ganska slö så. Men idén var så sjukt bra, så man kan inte liksom få ur den ur sig. Så då tog jag och gjorde bara den här bilden på mig själv. Känner ni igen den här bilden förresten? Det är Storytel
ni vet de där, de ringde mig för massa år sedan och bad mig ställa upp och vara med i reklam för Storytel. Så då tog jag den och retuscherade bort hörlurarna. De här orange hörlurarna så gjorde den svartvit och de blev skitsneda sen, för den här kampanjen blev jättestor. Så då så här, kunde du inte, så här, men jag visste ju inte det. Jag tyckte. Så, men då gjorde jag den här och sen så började, det som hände efter det här var att folk började skicka mig bilder. Kan du göra en sån här till mig? Och min, och så sa jag, jag tänkte, du får ju skriva din egna historia. Alltså, jag gjorde så att jag skrev bara min historia här. Och jag hade inte tänkt att folk skulle göra det. Jag tänkte bara att de skulle göra en sån där bild kanske. Eller tänkte ingenting. Och sen började folk fråga mig, kan du göra sån här? Och efter på söndagen då hade jag gjort flera hundra. Och då sa jag, det här funkar inte, sitter Photoshop hela dagarna. Så då gjorde jag, bad jag folk på jobbet. Så här, på, vi har måndagsmöte på jobbet. Och så frågade jag, så här, är det någon som vill hjälpa mig att göra en sajt? Så det här var ju veckan innan valet, så var ju bråttom. Så på torsdagen så var sajten klar. Och då hade jag tänkt ut att man inte skulle kunna friskriva på den här då. Utan, för då skulle bara folk skriva Jimmy Åkesson och Hitler och sånt. Så då tog jag och det var pop-ups då, så man kunde skriva farfar och min familj, mormor och sånt. Och då hade jag inte så. Nu har jag faktiskt ändrat den där så man kan skriva arbetskamrat och så. Så man kan vara vanlig viking liksom i 100 led och så kan man ändå liksom skriva arbetskamrat. Eller, ja. Hen har jag lagt till sig, jävla modern. Så. Och då gjorde jag den där och så börjar folk lägga upp bilder. Och då är det häftigt, då har du ingen kontroll längre liksom. Då bara pangar det liksom. Och då la folk upp såna här bilder som den här killen. Han skriver, min mormor kom hit till Sverige 12 år gammal våren 1939. Hon sattes på tåg och såg föräldrarna stå kvar på perrongen i Tyskland. Några år senare var hon och de övriga i familjen kvar där mördade. Det blir alltid så jobbigt att läsa där, tycker jag. Okay. Tack vare att mormor kom hit och jag och resten av min älskade familj här. Gör din röst hörd på söndag. Ursäkta att jag blir tagen av det där. Jag blir alltid just på den, jag vet inte fan. Men så här, det är ju liksom, det är på riktigt. När jag var 10 år skickade mina föräldrar bort mig från krig och elände. Jag kom till Sverige som ensamkommande flyktingbarn. Trots många tuffa år under uppväxten så måste jag säga att Sverige omfamnade mig med kärlek, trygghet och chans till utbildning, arbete och möjlighet att idag bilda min egen lilla familj. Jag går upp varje dag och gör mitt yttersta för att ge tillbaka. Låt oss nu gemensamt rösta bort den rasism och främlingsfientlighet som vill krossa mitt Sverige. Han är jätteframgångsrik företagare. Och jag försöker inte säga så här att man tar upp de här lyckade exemplen. Utan det här var bara en bild som kom. Jag ska inte läsa alla de här. Så. Men här igen, jag kom till Sverige från Chile 75. Och så, det jag tycker är häftigt här är att det är olika flykting. Det liksom händer ju hela tiden och det har gjort sedan jag var liten. Så det är ju självklart, jag hade ju verkligen inte varit här annars. Här är en annan. Ofelias mamma kom från Kongo, DRC 1995. Jag är glad att hon gjorde det. Sådana korta texter. Annan kille. Hamnar i Dalarna, helt ensamma utan släkt, vänner eller hjälp. Jag ska inte läsa upp alla de här historierna, men ni ser ju själva liksom. Här har vi en annan. Känner du igen en gammal arbetskompis till oss? Sannolikheten är rätt hög att jag hade dödats om jag stannar kvar i Sarajevo och väntar på hjälp på plats. Istället fick jag hjälp i underbara Sverige och nu ska jag till Ernst Happelstadion här i Wien och heja på det svenska landslaget i EM-kvalet. Heja Sverige, säger hon. Och det här var ju då veckan innan valet, så då gjorde jag såna här valaffischer. Det här är på Sankt Eriksbron. Jag bor i ena huset som flankerar Sankt Eriksbron. Så då gjorde jag så här liknande. Och folk sa, jag har inte sett de där affischerna. Ja, men du vet, Photoshop. Så jag har ju gjort det här på bilder. Och sen så var det ju väldigt många. Det som jag gillar också är att det är, även om jag bärsar SD såklart, så är det ju helt opolitiskt i övrigt på det sättet att det här handlar om civilkurage. Jag brukar likna det med om man tänker som att man är på Ikea och så träffar man någon barn som har tappat bort sin familj. Då hjälper man ju ungen. Liksom. Man är på någon fest och någon polare som har druckit för mycket eller gör något dumt och så tar man och fixar det. Liksom. Man ställer upp som en medmänniska. Och här är det ju Blanco från FI och sen så känner ni igen Fedelej och sen så känner ni igen den här gubben där. Och jag gillar att det är så. Vissa saker är vi, kan vi vara överens om oavsett om man är vänster eller höger. Eller hur? Så. Och då kan vi leva tillsammans. Och sen så fick den här, den får ju eget liv. Här är hashtaggar från Instagram. Här är en tjej som skriver, det är också kul för det folk glömmer så lätt. Min mormor Astrida flydde från Lettland till Sverige och hamnade sjuk i TBC på sanatorium i Värmland där hon träffade min morfar. Mamma låg i mormors mage när de lämnade sanatoriet och 22 år senare kom jag till världen. Hurra för Sverige som lät min sjuka mormor komma hit. Det är liksom olika flyktingströmmar, olika tider och sådär. Och nu sitter de och åker bil där. Sen är den här kul. Vi är samer så vi har alltid funnits här. Folk börjar göra så.
då vet man att man har nått ut sådär. Det är kul. Min mormor Astrida, ja just det, det är samma, jag ska inte läsa upp den, det är dum huvud. Vi är samer, så att det är kul. Och jag träffade, sen när jag höll föredrag sen i Malmö, då så var den där killen där faktiskt. Jag kände igen honom, så här, men inte du. Men, och du, det ser man, jag är ju lite gammal i 60-talisten då, så man får kämpa med vissa grejer. Men du är ju samer, du kan inte vara i Malmö, tänkte jag liksom sådär konstigt. Men han, jättetrevlig kille, så. Och det var första dagen då, när jag la ut det här på torsdagen klockan 15 tror jag. Det var då innan valet. Och jag gjorde min första bild på lördagen då innan. Då så var det 14 749 bilder gjordes på pang, bara sådär på några liksom timmar. Och sen har det gjorts, det var bland de största kampanjerna det året. På Facebook i alla fall räknades det som. Och sen har inte jag gjort någonting mer. För jag tycker att det finns andra grejer som är jätteviktiga. Så efter den här, på våren sen efter så hände det här med Syrien och sådär. Och då gjorde inte jag så någonting. Så att jag har legat lågt. Jag har gjort om sajten och fixat allting. Men jag gör ingenting, utan jag väntar på tajmingen nu till nästa val. Så att nästa val då händer det grejer. Då försöker jag få ut det här igen. Så för, hur jag lyckas då, det vet vi inte. Och det, ja, jag har bara lagt ner egna timmar och så. Jag lämnar in den bara för att testa. Jag har inte råd att lämna in den på alla de här designpriserna, du vet, guldig och så. Det kostar ganska mycket per bidrag och jag är ju privatperson. Men jag lämnade in det på ett på Svenska Designpriset i alla fall, och då vann jag för, det var ganska kul, Forsman och Bodenfors som hade gjort en kampanj med, där Zlatan tog av sig tröjan på slutet av en fotbollsmatch. Kommer ni ihåg den? Det stod Zlatan överallt och så de var uppe då var de uppe 14 personer på scen, du vet, så här. Ja, CD och AD och assistenter och hit och dit och planners och så. Det var ganska kul. De fick silver och så gick jag upp med den här och fick guld. Och då var det någon som räckte upp handen och sa, men det är ju ingen beställare liksom. Vad fan, det här är ju fusk liksom, menar han på. En sån här full göteborgare. Så bara, ja, det kan man ju säga här. Som, han var ju så här typisk kokainstinn gubbe skulle jag säga. Då drog jag liksom, ja, men det är ju 78% av svenska folket, så, eller det var så här som är beställaren, och så läste jag upp en av de här historierna, de här värsta historierna som jag drog i början och började gråta, så, och hela publiken bara ställde sig upp och bara applåderade, och så man manglar den där stackars göteborgaren där, men det kunde han fan ha. Ja, för man ska vara snäll liksom, så det tycker jag. Men i alla fall, och nu så blev jag approachad av att göra en bok om det här. Någon som så här, jag vill egentligen göra en bok om mina dagens outfits. Det var inte sant. Som jag föreslog till dem. Och då så sa de så här, men ja, fast nu är det ju valår, ska du inte göra en bok om det här? Så du gjorde det, jag ska inte stå och promota boken. Men då har jag försökt ta ut de bästa av de här. Så det är, jag skriver ju inte boken, det är ju andra som skriver boken. Så känner ni någon som har någon sån där historia som verkligen är gripande, så säg till dem, så skicka det till mig. Så om farfar stannat där helt enkelt, heter den. Så det är ganska kul. Saker som jag har lärt mig av den här kampanjen är att det är omöjligt att veta vad som blir viralt. Det går inte att räkna ut på förväg. Svårt med kommersiella grejer också. Det är ju en helt annan grej om jag hade gjort, alltså ni kan ju föreställa er själv, Volvo och sådär. Det är svårt. Bygg med kvalitet och skalbarhet, för tror man på det och det smäller, då är det inte så kul om det paggar liksom hela grejen man gör. Och så var beredd på att släppa allt om det smäller till. Jag var på någon kick-off med jobbet. Vi var i Norge. Då fick jag bara sitta. Alla var ute så här och kollade på fjordar. Och jag satt på mitt rum bara och gjorde sådana där bilder. Men det var ju värt såklart. Och sen så måste man fundera på vad man ska svara när pressen ringer. Faktiskt. Så att man inte... Jag är ganska babblig så där. Så jag måste tänka efter, så här, vad är det jag vill ha sagt här faktiskt? Och sen så, jag har varit med i tv några gånger, min fru jobbar ju på TV4, på nyheterna, så hon är superrädd när jag är på tv, för jag är lite snabb i käften sådär. Så jag har börjat lära mig nu när jag blir äldre att tänka några sekunder innan. Men då om man gör någonting, om vi säger att Dick skulle göra en väldigt kontroversiell kampanj, då måste ju Anna vara beredd på vad tänkte vi när vi gjorde den här, och det här var vår mening och det är det här jag vill ha sagt, så, och inte improvisera och säga olika till olika och så. Så jag var helt enkelt presstränad, ursäkta, jag är i Stockholm här. Och här ska jag visa då hur man gör om man både använder magkänsla och datadriven analys. Nu är det skönt för er, slipper ni stå och gråta här. Jag ser du ser helt knäckt ut. Men så
Men först en recap här. När vi pratar om innehållsmarknadsföring så menar vi skapa efterfrågat innehåll. Det här är bara för att man ska fatta vad jag snackar om. Erbjud värde, det låter lite flummigt, men erbjud värde genom innehåll, text, bild, film, alltså gamla vanliga. Alltså, så. Det är ju det vi gör på nätet egentligen. Så när man surfar så man läser saker, man läser artiklar, man tittar på bilder. Så. Publicera innehåll på en plattform som är ägd. Jag har svårt att säga det ordet. Ha plan för spridning i egna, köpta eller förtjänade kanaler. Innehållet ska bidra liksom, till affären på något vis. Eller vad det nu är man gör. Och när vi snackar sökoptimering menar vi genomföra research, inventera webbplats och innehåll, optimera efterfrågat innehåll. Samtliga aktiviteter grundar för att synas på sökmotorer. Två sökbeteenden, det är inspo-surfan och den som har järnkoll. Så här kan det se ut när de surfar. Jag söker på skor men vet inte vilket märke och jag vill veta lite vad jag ska ha på mig. Sådär. Det kan man säga generellt. Sen finns det de här som är som jag mer, som är typ 2-personen som har järnkoll. Och då är det så här, ja, jag vill ha New Balance 373 storlek 41, exakt som de här är. De är en jättebillig modell men jag tycker de är fina och enkla så jag vill inte ha. Varför content marketing? Jo, därför att folk tar och blockar annonser egentligen. Så att det funkar inte längre. Det som funkar för 10 år sedan funkar inte längre. Så nu är det gamla vanliga så här, att ha någonting att säga. Så låter det så. Och här kan man se adblock, content marketing. Och här kan man se trender på det. Och då är den här gröna som ni ser här. Det är adblock. Alltså att folk har ju till och med det inbyggt nu från början om man kör Apples grej, att de tar bort tracing och sånt där. Och då så kan man se att samtidigt som adblock, om man ska tolka den här, samtidigt som adblock ökar så ökar också innehållsmarknadsföring, om man nu ska kalla det. Och det är en ganska intressant trend. Så man kan ju verkligen undvika annonser genom tekniska lösningar. Och här kan vi se 2 klick per 1000 visningar för samtliga annonsformat. Det är ganska lite. 60% av klick på banners i mobilen är oavsiktliga. Fat finger. Man trycker fel. Och det är jävligt irriterande också när man har mobil. För det blir, då kommer man in på, ni vet ju själva, man kommer in på, jag har gjort det senaste veckan och någon skum anledning tryckt på fel på annonser. Och det är ibland för att de laddas och så hoppar browsern till och så skulle man klicka på någon länk och då kommer man, trycker man på annonsen så kommer man iväg liksom. Den startar upp nytt fönster och så är inne på Skoda. Fan, jag har inte ens körkort. Vad fan håller de på med? Jättekonstigt. Och sen så, sista här, 86% av konsumenterna sägs lida av banner blindness. Det har man aldrig gått till vårdcentralen för. Ursäkta, jag lider av banner blindness. Jag kan inte se reklamen, kan ni göra något åt det? Ja, här får en spruta så bara... det är rätt roligt. Nej, men det är faktiskt sant. Alltså man lär sig titta bort. Det är precis som man skaffar... Det finns ju gärna nu fantastiskt. Man kan skaffa till exempel glasögon som vänder upp och ner på allt det här. Och efter 3 dagar så har hjärnan vänt tillbaka det så... Och sen tar du av dig glasögonen och så ser du allt upp och ner. Sen tar du 3 dagar igen. Så, det är, så hjärnan är fantastiskt. Många som har sådana här glänsiga skärmar till exempel. De ser inte glänset. De lär sig att se bort det. Liksom. Så det är inte bra. Så hjärnan jobbar mot allt. Jobbar mot för att se saker man inte vill se. Och användarupplevelsen på mobilen blir ganska annorlunda med och utan adblocker. Så här ser det ut. För mig som betalar för DN när jag surfar. De vill ju att jag ska använda deras app. Men jag surfar hellre på dem. De är vanliga. Och så här, jag är inloggad här. Fredrik, jag prisar, jag tror det är 100 kronor i månaden. Och där, så där ser det ut. Tack, jag betalar 100 kronor i månaden för att se det där. Det är ju jättetråkigt. Då så gör man så här, slår på en adblocker. Som heter Purify, bra namn också. Och då ser det ut så här. Jag visar på mobilen också, för det är där man ofta kollar. 3 aktiviteter vi gör vid innehållsproduktion. Man behöver ha någon typ av strategi. Nu ska jag visa en ganska grund grej. Men jag tror att innan man börjar göra saker och kommunicera på olika kanaler så ska man fundera på vad är det man vill ha sagt egentligen. Det är ganska enkelt. Och här är till Urban Escape. De som håller på och bygger där inne i Stockholm. AMFF bygger alla de där tak och restaurangerna och Brunkebergstorg tillsammans med Stockholms stad och sådär. Och då har vi gjort en sån till dem. Ni behöver inte läsa det här, men det är så här, kopplingen till affären. Det kan vara några sidor. Jag brukar ofta tycka sådana här
sociala mediestrategier kan vara jättedåliga därför att folk, de är för ytliga egentligen. Men att man måste ha med, göra de här ordentligt. Hygienfaktorer, så här bilder som håller god, alltså vad är det vi står för? Hur ska det se ut? För ofta blir det så att det blir lite hejkon bacon på såna här kanaler, för man låter någon göra det som tycker det är kul. Du är ju duktig på Instagram, du får göra det, men hallå, det måste vara integrerat i allt annat man gör liksom så. Man ska inte se det som någon festlig grej så här på sidan om. Så. Och så ska man ha tonalitet. Jag tycker ju till exempel ofta när jag gör grejer så mäter man vad folk tycker efteråt. Då visar det sig att ja, det var bra, det var snyggt och vi förstod vad det stod. Men vi tyckte att det var, språket var dåligt. Jag gjorde till exempel, om det var Historiska museets hemsida, gjorde vi. Och då så sa de till oss att ett problem för oss på Historiska museet är att det är bara akademiker som kommer med sina barn. Det är himla konstigt. Och då så tittade våran liksom textperson på det där och sa, men det är ju, vad jobbar de med som har skrivit de här texterna? Ja, de är ju akademiker. Ja, så de skrev för sig själva egentligen, så att säga, och sin målgrupp. Och då kom ju dit. Då var det stora taket så här, ja, vi gjorde en snyggare hemsida, det var bättre och så. Men då var det språket som var problem. En annan gång gjorde jag en sporthemsida som var jättepopulär. Och då så testade vi den på massa folk och de sa, ja men alltså det här är ju, den är ju värdelös. Jaha, vadå? Vad är problemet? Så här. Ingenting som jag hade trott. Jag hade trott att det som de klagar på kommer att vara det här och det här och det här. Nej, det var språket. Det är någon som skriver om sport som aldrig har sportat, så att säga. Så då fick vi ta in en sportjournalist och då blev det bra direkt. Jättelustiga, så här. Jättesvårt att räkna ut innan vad folk tycker. Så. Och sen så kan man ha en massa sådana här, gör inte så här, gör så här. Och, ja, men det där kan ni liksom, så här, lågupplöst ska vi inte ha och så där. Ska inte vara reklam i tilltal eller vad det nu man gör liksom. Och sen kommer det här som har hänt från när jag började, man bara jobbar med magkänsla. Jag kommer ihåg på en gång på min firma som jag jobbade och vi gjorde en kampanj för tror jag 800 000 som det var 12 personer som kollade på. Det är inte jättebra alltså. Då är det bättre att gå ut och dela ut pengar på stan alltså, och säga så här. Så. Och det säger jag inte för att vara kaxig och så här, kolla vilken dum kund. Men då var det faktiskt, vi gjorde den där kampanjen och vi frågade, hur ska ni liksom få ut det här? Nej, det där löser sig. Det är ju bara liksom lägga upp på nätet. Det är allmänt känt. Det här var några år sedan så att vi ska inte... Så. Men ha med det här och ta med er person. Vi försöker jobba integrerat hela tiden på jobbet. Men vi försöker jobba integrerat. Att inte så här sitter designerna på våning D och tycker så. Och där sitter de nere där. Och sen sitter de. Vi sitter tillsammans allihopa och snackar med varandra. Och då blir det bra. Liksom. För man måste förstå att det är som att spela ett band. Liksom. Det är ingen solo-grej. Så. Även om Prins klarar sig rätt bra. Eller ja, det gjorde han ju inte i slutändan. Men sorry. Men då hade han kanske haft, det är ofta så här, jag säger det bara runt sådana här människor. Då måste ju någon säga sluta, du får inte ta, fan nu har hon inte höft, du får ju sluta och gå ner i spagat hela tiden. Så. Det är så. Och då, när man gör en sån här kampanj då, som jag ska berätta om, då undersöker man helt enkelt så här, men vad har de för verksamheter, vår kund? Och då så såg vi att de hade hotellverksamheter. Det är då det här Urban Escape som är där inne med de där restaurangerna och så. Och de serverar mat. De har en galleria och de har en massa olika affärer. Och då visar det sig att alla gillar mat. Så det var den stora grejen där. Mat är en ganska stor grej för Urban Escape. Så då kör vi på det. Och sen så tar man upp, istället för bara, här har man ett antagande. Vi ska göra det här, tycker vi. Funkar det och håller det? Och då kan man gå in och kolla. Och här har vi Google Trends. Då gick vi in och skrev till exempel cocktail. Och så kollar vi mellan den första och första. Vi körde två dagar här och kollade. Liksom. Vad kollar här? Folk Stockholm. Vi kör på Stockholm för att det är liksom, verksamheten är i Stockholm. Det är inte så att man bokar restaurang och åker 30 mil och så. Och sen så kollar vi en längre sträcka här från 15 till... Ska vi se här, det här är 4 januari 2015 till november 2016. Och så kollar man på hur folk söker på cocktail helt enkelt. Och då visar det sig här... Jag kan peka här och så ser jag har så korta armar. Där och där så är det midsommar. Då kollar folk på cocktail. Och sen är det jul. Och så kollar folk på cocktail. Spritintresset ökar helt enkelt. Och vi visste ju att de hade en restaurang som hette Tak som öppnade. Då var det ingen som kände till den. Vad har de på den här restaurangen Tak som är unikt? De har ju då utsikten.
Och sen så visar det sig att de har en sake-sommelier. Inte en vanlig sommelier, det är ute nu. Nu kör man med en sake-sommelier. Hur många är det som känner en sake-sommelier? Du gör det. Det är han du kanske känner. Det finns två då alltså, i stort. Ja. Vad kul. För att det där är inte så många som brukar känna någon. Men nu, då följer hela mitt föredrag. Ursäkta då. Men de har en sake sommelier och det är lite kul och unikt. Och i det här fallet så kör vi då Google Keyword Planner. Allt det här står på slutet också sammantaget. Så vill ni ta någon bild så ska ni ta den då. Så slipper ni göra det nu. Så. Och då gör vi, anger vi sökordet sake och kollar hur funkar det över tid. Relevans, sökningar per månad. 590 sökningar per månad i Stockholm. Konkurrensen är låg, ser vi också. Det är inte många andra som håller på med det här. Utan det, vi skulle kunna äga det här om vi gjorde någon. Så det är ganska bra. Så man kollar, man använder ett helt gäng olika verktyg. Vi tar också fram, det här är det ballaste verktyget för mig som inte är så datakille. Verktyget, Answer the Public, tack för att du sa till. Bra, du fick vara uppe på banan här. Och då, Answer the Public är helt enkelt, man går in, det är en sajt och så skriver du in ett sökord du vill ha. Sake i det här fallet. Och sen så kan man se vad är det folk är, liksom, vad är det folk är intresserade av. Hur uttalas sake? Och det här är ju då, det är då sökmotorn, eller den berättar helt enkelt vad folk har sökt på. Hur serveras, hur smakar sake? Hur ska man dricka det? Hur starkt är det? Massa sådana grejer. Det är ju massa så här, säkert hipsters här på, som undrar, man vill inte göra bort sig. Man vill kunna äta med pinnar bra och man vill kunna dricka sake. Man ska inte säga sake, det är också fel så. Och här ser vi då Google Consumer Barometer, ett annat då verktyg. Så man går fortsätter att titta här. Online Information Sources, Smart Shopper. Här kan man se en massa så här trender, vad är det som är på väg upp och ner. Gillar folk video? Så hur man använder, och den där kan ni bara gå in och liksom använda. Och sen då i slutändan så ut, vi har ju kollat upp de massa saker att ja, folk är intresserade av saker, det funkar. Vi kan göra någonting på det. Och vi, de ville ha saker då som skulle vara på ett... till exempel på Instagram, man kunde dela det på Facebook och så måste man tänka på när man gör sådana saker, var ska man visa filmen, alltså vilken kontext ska det vara, ska det vara på mobilen, då kanske man ska göra fyrkantiga filmer. Så vi efter det här har vi börjat göra fyrkantiga filmer för det blir bättre, det blir 16:9 är ju dåligt på stående så att säga. Vi vet att det är på Instagram och då vet man längden på det också, får inte vara över en minut. Så om Instagram, tänk stående. Gå nära, beskär hårt. Jag går beskär mycket hårdare. Ja, beskär mycket hårdare när jag säger så. Texta filmen. Många har ljudet avstängt. Det är också för, bra för folk som då inte kan höra också. Och då kan det se ut så här. Man dricker sake traditionellt ur de här små kopparna som heter Oshoko. Eller så kan man dricka sake också i vinglas. Om man har en riktigt torr, krispig härlig sake så är det jättefint att dricka den lite vanligt i vinglas. Då gjorde vi liksom en sån sake-skola egentligen på ett antal så kunde man lägga ut det och så blir det populärt. Så. Det är ett enkelt sätt att göra, att ta reda på saker. Och det där kan ni göra med saker ni inte vill göra kampanjen. Ni kan ju kolla attityder, vad tycker folk om saker och ting. Och jobbar man på någon specifik arbetsplats, ett museum eller någonting, vad är top of mind? Liksom? Jag skulle kunna tänka mig nu att nu börjar bli fackföreningar utan jag ska hålla ett föredrag eftermiddag faktiskt för Unionen och några andra så här, och kolla hur min bransch är. Många av i min bransch kommer ju åt facket då i IT-bubblan egentligen. Så att det är ganska kul att se såna trender som är liksom. Så att det. Och sen så har vi då ett annat case jag vill göra och det var till Urban Escape. De håller på att bygga om då. Jag vet inte om ni har varit uppe på Brunkebergstorg senaste tiden. Har ni varit det? De har ju gjort om det. Det var ju först nästan det har blivit otroligt styrmodligt behandlat genom åren. Så de senaste 100 åren har det gått så här upp och ner. Det har varit bussparkering och det har varit nästan så att man inte vill träffa någon där. Det är liksom knark, trist är det. Prostitution där uppe och det har varit jättedåligt torg. Nu har de då blåst och gjort satt upp nytt. Det är staden, Stockholms stad som gör satt upp tre. Då. Det har blivit bättre kan man säga. Sen får man säga vad man vill om sånt där. Men det är, och då ville vi göra helt enkelt. Ett problem var att folk undrar väldigt mycket. Du vet, folk är engagerade när man bygger saker. Så då kan man kolla det. Ja, folk är intresserade av sånt här. Hur kommer det att bli?
Och då kan man inte säga det, för att det ska ju vara klart då. När jag började jobba med det här skulle det vara klart nu, och jag började för 2 år sedan med det. Och då ville de göra en presskonferens och visa hur kommer det här att se ut. Och hur bästa sättet då? Ja, där, det finns ett annat föredrag jag håller om det. Det finns massor med olika tekniker man kan använda för att åskådliggöra saker. Man brukar säga att en bild säger mer än 1000 ord, men ibland kan ju en 360-bild säga mer. Eller, i det här fallet fanns ju inte, så då blev vi tvungna att göra VR. Och vi blev tvungna att folk skulle använda såna här glasögon. Och då skulle vi ha en presskonferens då för journalister och politiker helt enkelt. Så hur ska det här torget se ut framåt då? Och då gäller det att gör det rätt. Då kollar jag så här, är folk intresserade överhuvudtaget av VR? Då använder jag Google Trends igen här. Och då så ser man det helt flatline här. Det var ganska länge sedan då jag kollade. Och sen så där runt julen, kommer ni ihåg att det blev årets julklapp? Och det skulle jag säga att det är skit att köpa där ytterligare ett par år. Det är både dyrt och klumpigt och sladdar fortfarande på de där. De börjar bli sladdlösa nu och det kommer ju bli otroligt mycket bättre. Det var som en digitalkamera i början precis. Det var ganska uselt första åren och så blev det bättre, bättre, bättre. Och sen så här såg Brunkebergs torg ut på gamla goda dagarna. Och nu ska vi då visa hur det ska se ut framåt. Och då måste vi göra en presskonferens. Då måste ju folk ha de där glasögonen på sig. Tänk om vi skulle visa till er hur... Så här, vi ska riva delar av Söder, men ni är väl nyfikna på hur det kommer att bli. Tänk vad svårt då att visa med de här, alltså folk ska sätta på sig de här då. Så då men då körde vi så. Så det, där är ju ni som är politiskt intresserade, känner ni igen hon som står där? Med glasögon. Det är Stella Fahre, ja. Som är chef för Stockholmspartiet. Står där. Och så ser du Fredrik Lindström som var någon konferensier på det där. Och sen där är det ju Lars Epstein, ser man, Stockholmsjournalisten i bakgrunden där med såna här glasögon. De tyckte det var jättekul. Och då, det de fick se var, det är mycket bättre att ha såna här glasögon, för då får man djupkänsla. Här visar jag bara en avfilmning av det här. Hur det ser ut om man tittar på din telefon. Men det här är då Brunkebergs story som de ville hur det skulle se ut. Så det här är då en kampanj som är gjord med, vi har kollat det, men också kampanjen innan egentligen är också väldigt noga kollad egentligen. I folk, skulle det här funka liksom överhuvudtaget? Här ser vi aktörer som inte har betalt någonting. Så de får bara sockerlådor sådär. Och sen så ser man träd, ursäkta. Och så ser man planteringen. Och man får en ganska bra bild över hur det kommer att se ut på det här torget. Och då kan man säga, okej, ni har gjort de här under... Nu var det liksom lite självmål egentligen med VR. Folk var intresserade och sådär. För att det visste man redan. Men om man tittar då på resultatet här så är det ju då... Ja, det här, den här artikeln betalar egentligen de 150 000 kronor det tog att ta fram den här vyn då. Men att ta fram den här vyn, då har vi ju snackat med arkitekter och så. Det går inte bara att göra en sån här vy. Så här är en artikel... Så, och det var jättemånga folk skrev om det här. Men att tänka på till exempel om man gör en sån här kampanj med lite mera olika tekniska inslag som det här med VR. Det är om det är första gången så har ingen tight deadline. Alltså ni måste ju lära er att jobba med det här. Kolla upp om ni ska använda ett produktionsbolag, underleverantör. Mycket logistik om folk ska testa, har de där på sig. Se till att ha syfte och mål på plats innan produktionen. Alltså vad vill ni uppnå? Jo, vi vill att de ska ha en schysst uppfattning om hur det här torget ser ut om 2 år. Ni måste ha modig kund som vågar riska lite. Sen behöver man inte göra VR. Ibland kan man göra kanske fotografi. Jag brukar tycka 360-fotografering är bland det bästa. Det ska vi göra nu med stadsarkivet. Och visa hur det ser ut där man inte får gå ner i. Så. Och då kan man göra 360-fotografier. Det är väldigt, väldigt bra. Sen vill jag också säga att glöm nu inte, kära kamrater. Det här är gratisverktyg. Gratis är gott. Bra program att använda som vi använder då. Och som våra sökpersoner använder. Answers the public. Jätte, jätte, jättebra. Det kan ni kolla. Allt folks attityder kring allt. Google Trender. Som ni såg där hur man använder. Man kollar vad folk var intresserade av. Keyword Planner. Väldigt, väldigt enkelt och schysst verktyg. Google Consumer Barometer. Där kan man också se trender och undersökningar som de har gjort. Så här, vad är på väg upp? Till exempel när de säger så här, video ska... När Mark Zuckerberg står och säger så här, video kommer bli jättestort. Det är ju bara för att han... Om ni lägger ut en videofilm, då är det många fler som blir exponerade för den videofilmen än om de lägger ut en bild. Så det är ju liksom själv... Det är ju han som bestämmer att det är så. Så säger han att jag tror att det är så. Men de kan ju bestämma att det blir så. Och sen glöm inte magkänslan. Det såg ni ganska tydligt hur långt man kan komma med magkänsla i vissa fall.
Jag skulle säga att många av er här jobbar lite i magkänslebranschen. Så. Många som alltså är naturliga medlemmar i DIK och andra här så säkert. Men backa upp den med siffror. Om, nu när jag gör nästa kampanj här nu, då kommer jag kolla lite grejer i folks attityd och så. Och utgå inte från dig själv. Det är bland de sämsta grejerna man kan göra. Man brukar säga att man ska alltid utgå från sig själv för några år sedan. Hur känns det här? Känns det? Ja, fast du kanske inte är den målgruppen här exakt. Utan du kanske är, i mitt fall, 54 år och bor där och där. Så, nej, utan kolla istället liksom, lite bredare. Så. Tre tips när du gör en bra kampanj. 1. Magkänsla. 2. Använd verktyg för att kolla om magkänslan visade rätt. Och 3. Bygg med skalbarhet. Tackar jag.